Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars The Complete Saga. Det intergalaktiska äventyret fortsätter och idag så ska vi faktiskt ta påbörja den sjätte filmen, Return of the Jedi. Och det här kommer bli riktigt, riktigt spännande för att som vi pratade om i, eller som jag nämnde i slutet på förra videon, så kommer vi ta oss till Jabba's Palace. Det här kommer bli episkt. Jag frågar mig själv, var någonstans kan vi börja? För Jabba's Palace, det finns, jag kan tänka mig att det finns väldigt mycket att göra. Nu slog det med en grej. Rancorn. Och jag hoppas att det blir fight mot en Rancorn, att jag får det vill jag. Jag snälla, låt mig ha rätt. Jag har ingen aning. Du som tittar på det här, som har spelat det, kommer ju vet om jag har rätt eller inte. Det hängde en Lego-kloss där. Nu är vi här. Hallå. Det är jag som är Darth Vader. Släppte en rökare. Oj, luktar lite skit. Vad är det här? Kafferast? Ja, det tycker jag inte om. Det ser ut som strunt. Du får backning på det här. Se till att det blir rätt. Ja, Darth Vader, han är Vader, jag vet att det inte är Darth Vader. Han är inte på bra humör. Nu står vi utanför porten. Hallå där, kan du släppa in oss? Vet inte vem jag är, det är jag, C-3PO. Ja, det är ögat, det är så intressant. Ganska spännande manik. Alltså, vi släpper in er, ni är ju ofarliga, harmlösa. Ni är bara droids. Okej. Där har vi Leia och så har vi Chewie. Aj. Hon bara, var inte en fegis? Jaha, det här vi börjar. Just det, jag hade aktiverat Chewie och C-3PO. Här är vi, visst hade jag aktiverat, nu ska jag se, vi hade Exploding Blast, ja, men vi tar aktiverat den, för jag ser att jag ska spränga lite saker där uppe. Stud Magnet Un, det är bra, jag vill ha det, tack så mycket, bra. Och, titta, man ska alltid utforska, alltid utforska, det är väldigt viktigt, det är inte bara viktigt, det är användbart. Åh, kolla här vad jag hittade här. Det här är bra, mycket, mycket bra, frågan är om jag kan göra det hoppet, det är lite tveksam till. Nej, jag tror inte att jag klarar hoppet. Jag tror att jag kanske måste ha någon... Jag ska hoppa... Nej. Okej, okay, vi är ett sista försök. Ett sista försök. Det var inte jättebra. Nej, alltså jag kommer inte nå. Jag tror att jag kanske måste ha typ en Bounty Hunter. Okej, jag struntar i det. Okej, Chewie får testa. Han hoppar ju lite kortare i och för sig, så det kommer aldrig funka. Chewie, du är kort i rocken. Du är för kort i rocken. Chewie. Jag är seg och mumsig. Jag vet när man är seg och mumsig. Jag måste spränga där. Det är fortfarande lite så här att man får inte skjuta direkt på grejer, utan man måste skjuta lite vid sidan av, annars så kommer den att studsa. Så kan du studsa på en själv och då blir det inget kul. Då blir det pannkaka. Det blir inte pannkaka. Det blir det inte. Man dör. Det är det man gör. Man går sönder helt enkelt. En legogubbe dör ju inte, då går ju bara sönder, så får återuppbyggs man. Är man en klon? Efter varje gång man har gått sönder, blir man en klon då? Kanske man blir. Jag vill stå här. Hallå där! Titta på mig! Ska jag spränga det eller? Ja, det ska jag göra. Du, din rackare. Nej men... What?! Hur... Där, nu. Nu fick jag nådde honom. Så. Nej. Jag skjuter honom då. Leia, på riktigt! På rikt! Nu ska vi hoppa upp här. Nej, vi ska putta den här kanske. Nej, vi ska inte. Hopp. Skämtar du med mig? Vad ska jag göra då? Har jag fått något meddela? Nej, jag har inte fått. Hur ska jag ta mig in då? Alltså, what? Men,
om jag inte ska hoppa in där, vad ska jag göra då? Ska jag bara gå här imorgon? Där! Ah, det fanns en till! Ah, okej. Okay. Jag förstår. Okej, okay, spräng honom. Okej. Okay. Nu vill du dodgea! Alltså det är som att den här dodgen funkar inte. Det här ska vi öppna upp också. Hallå? Plingeling, plingelong. Gammal. Trasig långkalsong. Sådär, nu är vi med. Där hade vi en sån grej. Den hade jag velat ha. Oh, kolla den här, kolla den. Nej men, åh, de där, de är roliga. Man fick ju jättemycket sympati för dem i Book of Boba Fett faktiskt. Jag tycker det var jag ska inte spoila, men det var jättehemskt det som hände. När det som hände. Han får. Ta fram en gitarr och börja rocka. Nej, det är han rockar yxan. Så sjukt bra. Oh my god, så bra. Oh, här är vi en väg. Är det så här man ska... Törs jag hoppa där? Det tror jag inte. Jag tror jag skjuter på den. Ja, jag kommer... Alltså, jag är ganska säker på att det kommer dö åt... Oh my god, okej. Okay. Ja, det där är dumt. Jag tror vi gör så här. Nu tar vi bort blaster bolts. Super slap ska vi ha givetvis. För nu när vi ändå är... Nu när vi ändå är Leia så tänker jag att då vill ju hon bara... Whap! Bara skinka på dem. Skapa! De har ju inte en chans. Alltså Leias slap! Det finns ingen som står emot Leias slap. Hörru du. Okej, okay, nu har det stängt där. Och ja, vi ska stänga den här också. Så, stängt. Nähä du! Din rackare! Du förtjänar en örfil. Så är det så härliga till. Kan jag skjuta sönder den här nu? Det kunde jag. Oh, jag kan bygga upp den igen. Ah, så... Okej. Okay. Ska den spela en annan låt nu, eller? En annan låt? Nej, det gör den inte. Okej, okay, det är mer för att vilseleda den här... Med svinen. Där behöver vi ha en boba. En bounty hunter. Dit in ska vi gå, absolut. Men jag vill gå in hit och kolla. Här kan man också vara. Här behöver jag ha en C-3PO. Det var en C-3PO! Yes! I am the master. Okej, okay, jag har ingen... Jag har en halv C-3PO, en icke-fungerande C-3PO. Om man ska vara helt exakt på Chewies rygg. Det hjälper mig inte överhuvudtaget. Men vet du vad? Slap! Smaka på den. Vi stänger kakhålet där och så tar vi den här. Jag får... Nej, jag får den där! Den här hjälmen, det är en Bounty Hunter-hjälm. Det är det ju. Vart någon annan... Vart skulle inte jag ha Bounty Hunter? Var det någon annanstans här skulle jag ha Bounty Hunter? Eller? Det vart osäker. Spännande i alla fall. Nice. Alltså jag tycker den här hjälmen, den är ändå cool. Jag tycker den är cool. Lite coolare. Nej, okej, okay, visste du inte det. Det kanske var någonting mer, jag vet inte. Eller så inbillar jag mig. Det kan vara så att inbillar mig. Jag har gjort det förr. Jag har gjort det förr. Men hur som helst, nu tar vi oss vidare. Hopp. Här ska vi hoppa. Och så går vi in här. Här ska vi ändå... Ja! Ja, det är Luke! Oh, den här! Den är så nice. Luke med... Så, de tål fler smällar... Med en lightsaber, men en slap av Leia. Okej, okay, så det betyder att Leias slap är starkare än Lukes lightsaber. Men alltså, jag tycker liksom här dräkten med Luke. Vi måste stänga kontot. Har du täpp igen kakhålet. Täpp igen. Nej, du vet det vad. Nej, han klarar sig. Visst, täpp igen kakhålet. Det är, alltså jag tycker den här dräkten på Luke, den är så sjukt nice. Jag diggar den verkligen. Det är ju, han ser ju, alltså jag fattar sig bara att han skulle ha, vad ska jag säga, kanske typ som mörka märken i ansiktet och att han skulle ha en röd lightsaber. Då är han ju Sith Lord Luke Skywalker. Sjukt nice. Där ska vi ha en liten, inte en C-3P, vi ska ha en, herregud, R2-D2 heter han ju. Och jag tänker att Lukic, du får ta och bygga upp här. Så att Leia kan... Nähä. Ah, kanske vi hittar någonting här istället. Kan det här vara... Åh. Oh. Vad bygger vi här? Varför bygger vi den? Ska vi hoppa ner här? Nej, vi fick en hiss.
Är det pengar? Ah, det var pengarna. Hörru du, spindelropp. Nej, jag kan åka på den! What? Hörru, kom hit! Jag kan åka på den! Sjukt spännande. Jag vet inte varför jag blev så himla glad för så himla lite egentligen. Det får stå för mig. Det får stå för mig. Jag måste nog gå och hämta den här masken kanske med Leia. Det är så här. Luke. Lukish. Luka. Luka här. Look at me. Look at me. Ja, det var dåligt. Vänta. Här inne. Okej, ingenting. Chewie, han vill också vara med och leka. Åh! Röd kloss! Let's go! Ni vet inte vilken det var. Eller vilken det är. Vad den ger. Ska jag jag måste alltså gå och hämta... Åh, skräp. Jag måste gå och hämta en till mask med Leia. Pengarna är väldigt viktiga. Pengarna är väldigt viktiga för mig. Är det viktigaste? Nej, det är det inte. Men det är viktigt ändå. Och så sjukt när som Luke hade kunnat fixa den där. Leia, kom igen. Jag behöver dig. Leia! Jeez. Nej, jag orkar inte ta den där. Jag måste gå hämta hjälmen. Ganska drygt att man ska måste springa så långt för att hämta en hjälm. Kan man få en annan hjälm? Nej, jag tror bara man kan få den där hjälmen. Jag tänker inte testa om man kan få en annan hjälm. Utan det är den här hjälmen som jag vill ha. Punkt slut. End of discussion. Slut på diskussionen. Alltså grejen är att det är ju inte ens en diskussion. Som att jag är själv här. För att diskutera med mig själv. Fast det känns lite konstigt. Det vill jag inte göra. Jag förlorar alltid. Okej, jag borde sluta prata nu. Ja, där var en sån. Okej. Vi har den. Tack för det. What? Så sjukt lite pengar. Släpp! Luke, han släpar inte ens. Släpp! Släpp! Och stänger vi kakhålet. We are closing the cake hole. Closing the cake hole. Där ska vi ha en C-3PO. Där ska vi använda lite Jedi powers. Den där kan vi ta och skjuta på. Nej. Kanske inte om jag ställer mig här. Då kan vi skjuta den. Ah, det ska bli så sjukt spännande att se vad de hittar på för banor. What? Det är inte bara vad de hittar på för banor. Så vilka banor de kommer att göra en remake på i Skywalker Saga. Det ska bli helt amazing. Kan man Den där kan jag bara hissa under. Det var lite oväntat. Det var faktiskt ganska oväntat. Det hade jag inte förväntat mig. Därav att det var oväntat. Så är det faktiskt. All right. Ah, en platta. Jag kan använda... Okej, jag ska flytta upp Chewie. Hela vägen dit. Åh, han hoppade ner dit. What? Chewie? No way. Så tar vi fixa den. Den. Ah, då öppnar upp där. Det till kakhål som ska täppas igen. Bounty Hunter Thermal Detonator. Okej. Men nu har vi ju inte en Bounty Hunter med. What? What? Fick Leia Thermal Detonator på grund av att hon har hjälmen? No way! No way! Det var ju jättebehändigt. Det var upp, whoops. Här kan jag gå, kan jag göra mig illa. Men så sjukt. Spräng bara. Men vad galet. Vad glad jag blir. Och lite crazy att det funkar på det sättet. Men alltså, ja. Jag måste ha en liten rackare där. En liten rackaprutter. Sen ska man ta sig in där. Sen ska man gå in där under så att de kan ta sig hit. Och sen så kan, okej. Jag är med. Ja, jag är med. Jag behöver en liten racker. En liten rackapruter. Ah! Kolla här! Papp! Slap! Nej, men du kom också! Jag vill också ha en smäll på tassen. Nej, men jag vill ha en smäll på tassen. Det är det. Vi ska skjuta på den här. Nej, oh my god! Leia, lägg av. Vi vet att du är cool. Sluta. Håller på att bråka med sin bror. Jag tror hon har blivit lite galen nu när hon är en bounty hunter. Helt crazy att man blev det från ingenstans. Jag skulle inte vilja kalla Leia för en bounty hunter. Men ändå. Sjukt coolt att det funkar på det sättet. Det vi kan inte... Jag kan förstöra det kanske.
Det kan förstöra. Kan förstöra också. Ja, du får skjuta flera gånger. Jag är lite osäker på, alltså kommer jag få fightas mot en Rancor? Jag har ju fortfarande inte sett Jabba. Vi är bara i Jabbas palats. Ska jag få träffa Jabba? Är det en grej? Fick jag några pengar där? Oh, jag är så sjukt nära på att få... Vänta, jag behöver fortfarande leja. Jag är så sjukt nära på att få True Jedi. Vilket då betyder att... banan snart är slut, tänker jag. Banan är snart slut. Jag svänger på orden som jag vill. Jag gör exakt... Whoops! Okej, det var dumt. Jag tappar pengar på det där. Visst tappar jag pengar på det? Jag tappar hatten! Oops! Släpp! Men skjut där uppe. Där. Vi behöver ha pengarna. Men sluta släpa Chewie. Han har inte gjort någonting. Chewie, han har varit en kompis hela dagen. Åh, där vill jag inte gå. Vad där? Nej, okej. Okay. Jag gav mig ingenting. Hallå där! Okej, okay, vi tar och drar i den. För då har vi aktiverat... Ah, vi får bitar. Och så... Nej! Leja på riktigt. På riktigt. Så, ska ta och bygga ihop en till tank. Tanker. Nej, vi bygger ihop... Tryckplattor! What? Men jag behöver ha en... Ah, men just det. Jag behöver ha en karaktär till. Hör det, vad håller du på med? Släpp! Så ligger han där och lyfter med benen. Tyckte jag var kul. Varför då? Jag vet inte. I don't know. Här är du. Jag vill ha Luke. Use the force, Luke. Det gör han faktiskt. Han är ganska duktig. Vi tar och spränger den. Och upp här. Spränger den. Skulle nog kunna tycka lite synd om den där. Men det gör vi inte. Inte idag. Today is not the day. Idag är inte dagen. Vilken dag ska man göra det då? Jag vet inte. En annan dag. Vi puttar den här. Nej. Ska vi stå på den kanske? Ska vi... Okej. Ska vi putta... Okej. Okay. Kan vi skjuta på någonting? Kan vi... Ska vi ta dig? Du står liksom bara där under. Vad är the dealio? Du vill bara vara där under, okej. Okay. Hur hade de tänkt sig att jag ska... Ah, okej, okay, man ska... Vart är det jag ska förresten? Är det hit eller? Nej, det är så här. Så. Och så. Ska det här vara en grej kanske? Ja, jag har ingen aning. I don't know. Ska Luke göra någonting kanske? Ah! Bara flytta bort den. Så, då fixar han. Luke ska använda sin force. Use the force, Luke. Use the force. Luke, do it. Use the force. Nej, tar jag mig inte längre, eller? Det gör jag inte! Okej. Okay. Hej! Pjong! Ah, det var taskigt. Men här ska vi ha en C-3PO. Blippa, blippa. Bipp, bipp, bipp. Så. R2, nu är han inte grogg längre. Du behöver mer pengar. Jag får lite mer pengar här. Jag vill ha Luke. Jag vill ha Luke. Ska back här. Nu händer det grejer. Här får vi mer musik. Kommer det komma massa... Ja. Jag vet inte om det kommer bli att det blir copyrighted musik. I don't know. Det är dumt att chansa. Det är dumt att chansa, men det känns som att den där lite rockigare varianten, den kanske inte blir strikad. Jag vet inte. Ha! Släpp! What? Du drar inte arvan ut av dem. Vad är dealen med det liksom? Varför gör du inte det? Chewie, den här egentligen. Vad håller du på med?
What is problem? I don't know. Hallå, kom igen. R2. Jag måste sluta säga det där. Till och med jag tycker att det är irriterande. Jag ska göra ett ärligt försök att faktiskt sluta göra det där ljudet efter, eller upprepa Arthurs ljud. Här ska vi ta och stänga. Innan det kommer massa drabbel. Jag vill bara ha True Jedi. Jag tror jag struntar i facklarna där uppe. Kan vi putta dem här? Ja, det kan vi göra. Så. Puttar vi den dit. Så puttar vi den dit. Så där. Och sen ska vi putta den dit. Nähe. Ah, ska den puttas dit? Men det har väl ingen betydelse. Eller får jag någonting för att jag puttar dem dit? Jag vet inte. Men det, man ser att det är ju prickat på marken. Kan ni ta upp? Jag tror inte att det ska ha någon betydelse bara för att jag går upp här. Eller? Har det? Nej, det kan inte vara. Det kan inte vara. Ja, det var det orimligt. Fullständigt orimligt. Oj! Oj, oj! Vill inte ni hoppa upp nu? Ah, han vänder sig på. Han vänder på sig. Varför svänger jag på orden för? Kom igen, Luke. Det här är inte en match för dig. Luke, nu är det så här. Chewie, han fixar. Jag tänkte att Leia kanske skulle göra det, men det blev Chewie. Okej, vi kollar här lite grann vad som finns här. Vi kollar här. Här kan man vara. Här kan man vara. True Jedi! Let's go. Då fixar det. All right. Frågan är om jag måste... Jag tror på riktigt att det är dags för Leia. Alltså Leia, hon har absolut överlägset den släpigaste släpen av dem. Kan Luke komma upp här? Vill Luke komma upp? Luke, jag vill att du kommer upp. Jag tror att det är så att jag måste... Jag tror jag måste flytta. Nej men sluta på... Luke, du står precis bredvid mig. Vad håller du på med? Lägg av det. C-3PO på riktigt. Det kan vara så att jag måste flytta på dem. Ställa dem här. För att annars så kommer inte mina andra karaktärer att hoppa upp. Okej, okay, den åkte på plats där. Okej, okay, då är jag med på det. I am Wits. Oh my god! Okej, okay, jag orkar inte. Nu har jag tappat tålamodet. Nu har jag tappat tålamodet. Jag lägger av. Det är inte kul längre. Så, varför pratar jag sådär för? Jag vet inte. Blött. Så, kan jag med där. Papp! Alltså, Super Slap är helt fantastisk. Den är så OP. Och då kan man undra sig, vad står OP för om man inte har hört det tidigare? Det är overpowered. För mig är det så i alla fall. Aha! Jag var tvungen att göra den här. Så. Vem vill komma upp då? Vem är det jag ska skicka dit? Ja, först ska jag skjuta. Okej. Okay. Jag vill ha... Leia. Om jag ställer mig här, kommer Luke då? Nej. Det gör Luke inte. Aha! Det var bara så. Okej. Okay. Nedrans. Okej. Okay. Jag är med. Jag trodde att det skulle vara mycket, mycket mer komplicerat än vad det var. Men det var det inte. Det var inte alls komplicerat. Nu drar vi den här spaken. Och sen så ska vi... Vänta. Nähe. Okej. Okay. Sen ska vi använda R2 här och ska vi... Vi behövde upp honom. Ah, titta! Hörde ni att jag inte gjorde R2-D2s ljud? Jag lär mig, jag kan om jag vill. Kom igen nu, Luke. Luke! Alltså, Luke, om du bitsläpar honom, då kommer det gå bättre. Eller supersläpar honom. Ah, hoppa inte ner på vad den gör. Sådär. Så, vi går vidare. Aha. Jag är så nära på att göra det där ljudet, men jag gör inte det. Jag gör det inte. C-3PO. Fel C-
fel C-3PO. Jag vill ha den hela. Den som inte är trasig. Blippa, blippa. Men är inte vi hemma hos... Eller hos Jabba? Är vi hos Jabba nu? Snart. Alldeles strax. Åh, oh, jag vill så himla gärna ha en Rancor. Eller ha en Rancor. Nej, alltså jag... Det... Det finns ett syskon som är lite hårdare, lite tuffare, lite coolare. Och det är faktiskt Leia. Bap! Bap! Hon är lite bättre. Åtminstone när man har supersläp. Jag tycker att... Nej! Det blir ingen musik för det inte. Okej, dig då. Du kan få lite musik. Dra den. Så. Är det några fler? Är det några fler som vill någonting? Är det några fler som vill någonting? Nej, okej, nu ska vi ta oss in där. Men det fanns en spak här. Ja, Bounty Hunter Spoken. Bounty Hunter Spoker. Nej, nu får det vara slutspelat här. Ja. Nej, men det har vi Han. Hans Majestät. Hans Majestät. Papp. Vem döljer sig bakom skinket? Inte en Rancor, inte. Kommer vi få veta vem som döljer sig bakom skinket där? Kanske, förhoppningsvis. Nej, det är dags att vi fixa bort den här. Lägg av. Det är lite grann som att de åker någon form av så att toalett... Jag ska ha en trooper. Jag har inte en trooper. Stormtrooper alltså. De där små slantarna behöver inte jag ha. Eller jag behöver ha dem, men jag tänker inte ta dem. Jag behöver ha den, jag tänker inte ta den. Den ska vara en Bounty Hunter. Jag har en Bounty Hunter. Då får Hans Majestät också. Trevligt. Hans Majestät. Fantastiskt. Vänd på dig. Så jag får ge dig en puss. Nej. Åh, min räddare. Fantastiskt. Där kom den. Min prins. Nej, men kan det vara ett litet lurendrejeri? Alltså, kolla Jabba, hur han ser ut. Åh, han kom... Alltså, Jabba kommer ju se... Oh, det är Rancor nu direkt. No way! Sweet! Men alltså, varför har jag Artu för? Det är dumt. Jag vill ha Luke. Det är så galet bra. Nu ska vi bygga upp den här. Du hann inte. Min gamla galosch. Ta och dra in den. Jag vet inte vad som hände då. Jag fick... Nej, kan jag inte förstöra den nu? Nej, kan jag inte. Upps, lugn och fin. Lugn och fin. Om jag går in här? Nej, jag kan inte gå in där. Här ska vi ha... Där ska vi ha en C-3PO. Om jag tar och lurar Rancor att ta sig hit-ish. Vart har vi? Där. Så. Och så tar vi och blipp. Nu kommer de här. Nu blir det kanonfoder för de där. Åh, num. Num. Nej, men vänta nu. Kan vi bara få ta den här? Bara för att. Han käkade upp honom. Käkade upp honom. Jag hörde det. Lite äckligt i och för sig. Men det är som det. Åh! Men... Nej! Du skämtar med mig! Oh my god, jag når inte den. R2. Vi ska släppa fram de andra. Det är mat. Matdags. Det var attax. Nu kan vi titta nu då. När han blir uppäten. Hallå, vänd dig hitåt. Men vad gör du nu? Ska du äta i hörnet eller? Oj! Han var hungrig. En hungrig liten rackare. Men... Vad är dealio då? Vi ska ta och dra i den... Vad ska vi ta och dra i den? Eller? Ja, jag måste lura honom dit. Givetvis. Jag måste lura honom.
Så tar vi... Jag vet inte om vi ska... Vart har vi sitt video? Där. Och så tar vi och skickar fram en till sån där. Vi måste... Kan vi... Så. Nähä, det gick han sönder. Okej, ska du komma då? Ah! Det där är ju... Okej. Det är kanske så man ska göra. Nähä. Vad gör vi då då? Då använder vi C-3PO. Vi ska ta och spränga honom lite till. Är det tillräckligt? Nej, det var inte tillräckligt nära. Okej, det var lite slarvigt. Då tar vi och släpper ut en till sån här, så får du gå och käka den då. Luke, vart är du någonstans? Där. Herregud. Så. Ah. Det är så man ska göra. Jag trodde jag skulle ta och sätta fast honom i den där. Om du går hit. Nej, han håller sig där borta. Han håller sig därifrån. Då använder vi C-3PO igen. Så får han blippa och så får han skicka ut en liten grön gris. Kom igen, Luke. Ja, gotti. Det vill jag äta på. Nej, då gick han hit. Det får jag. Ah, han ställer sig här. Okej, då drar vi den. Och så drar vi den. Ah, nu. Den sista smällen. Stackars Rancor. De vill ju bara väl. Åh, nej! Vad har du gjort? Ja, nu sitter ni i klistret. Hur lång är den här banan egentligen? Nej, det är slut givetvis. Åh! Leia! Du ska få byta kläder. Och få ett koppel. Icing by icing. Kolla vad nöjd han ser ut. Du är min nu. Level complete, free play unlocked. Nice, men då blev det så att jag fick faktiskt spela mot en Rancor. Super Sapper! Men Super Sapper... Super Sap, men är det... Åh, kan det vara att... för att R2-D2, när han liksom... när han gör den grejen, då sappar det till. Kan det vara så att han gör skada? Över 1 miljon, tack för det. Grazie. 50 igen. Vi ska ta oss tillbaka till Mos Eisley för att vi kan... Vi kommer inte, jag tänker inte starta nästa äventyr för den nästa avsnitt. För det här blev det blev ganska långt. Det som är lite synd att många av de här avsnitten är ju otroligt obalanserade. Vad heter nästa bana? Det heter The Great Pit of Karkon. Nice! Det kommer bli super nice. Det ser jag fram emot. Vad gör vi här? Har jag gjort det här? Jag tror att jag gjort det här. Det har jag gjort en gång. Jag tror det. Ja, vi tar avslut här. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv gärna en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, det är jag som är Pattan och med kraften. Varma med dig.